Känns det bättre om vi stänger av? För det är helt okej. Vi fick ju se parken lite igår, så att de har något som heter Kaninlandet. Och där tror jag det är en attraktion som han skulle kunna åka. Herregud, vad nära. Oj, är det en räv där ute? Ja, det är det. What, ska vi gå och åka här? Hej då! Eufori, Caroline, du får mitt hjärta slå bort dig. Tjena, mitt namn är Ben Mittgus och måndag till fredag året ut ser ni mig här på YouTube 1758. Jajamän. Aj. Som ni såg så är vi i Göteborg nu och vi är i Gotia Towers. Och vi vaknade upp för en stund sen och ska nu käka frukost. Mm. Men vi kommer käka frukost på Upper. Det är där vi har vår frukost. Aha. Så vi ska ner en våning här nu. Ja, alltså vi har stått som en stock allihopa. Alltså. Det har varit nice. Sängen var superskön. Ja. Jag märker verkligen att våran säng kanske inte är optimal. För den sängen som vi fick sova i stora sovrummet, jag och Loa. Ja. Och den var... Ja, jag kände, jag bara, fan, jag ska inte lägga mig här för att annars så kommer jag... Den var som alltså, moln, jag sov så bra på den. Och Loa har också sovit i typ egentligen hela natten. Gud vad nice. Har gjort. Ja, det har ju varit en liten annan historia för mig och Neo då. Neo sov ju i sin spjälsäng, men han ville gå upp sen på natten. Och sen han har hållit på, alltså han har typ gått i sömnen och grejer. Jag bara, Neo, vänta. Jag bara, det här... Jaha, jag tänkte det kan vara kul för Neo att gå här sen. Det är liksom, eller han kanske blir livrädd i och för sig. Nej, men det här är häftigt fan. Kommer du ihåg, där var vi igår. Igår var vi där. Vid Paris i hjulet. Liseberg. Liseberg. Det var där du fick din tomte. Han var så glad när han fick den. Fan, man ville bara vinna allt i honom där. Ja, det var faktiskt alltså, hans glädje. Det var synd att vi kom dit så sent. Ja. Och det var synd att vi fick vänta på att äta mat och allting i typ en och en halv timme. Ah. Alltså vi åt ju typ maten på 10 minuter, men allt annat var bara vänta. Ja, ah, vi väntar skitlänge. Men jag är så tacksam för att vi åkt hit och att vi hann att gå dit och allting. Det var så jäkla mysigt. Så frukost, Upper House har vi på 25:e våningen. Oj. Alltså det är en så sjukt bra frukost här. Ja. Ah. Hej. Hej. God morgon. Men ska man alltså, vänta. Vi går in, här. Frukosten serveras på våning 25 i Tower 2. Gå över till bron till Tower 2 och ta hissen till våning 25 står det ju på skylten. Ja, det är inte här alltså. Nej, okay. Jag tror vi gick för långt. Ja, då får vi gå tillbaka. God morgon. God morgon. Ja, det är perfekt. Ja, då. Det blir jättebra. Så. Ja. Upp. Självklart. Så älskling. Ja, det gick inte med skorna. De har äggröra här. Oj. Men frågan inte, är... Inte omelett, eller? God morgon. Känns det bättre om vi stänger av? För det är helt okej. Ja, självklart. Alltså, Neo kommer få risgrinsgröt med äppel och kanel. Äppelkompott. Ja, det kommer han älska. Han älskar ju äppelmos. Sen hade de omelett här. Och jag frågade ifall de hade fransk omelett. Och då sa han, vi vet inte riktigt. Så att då tog jag äggröran då. I will be the judge. The egg judge. Extreme judge. Extreme judge. Welcome to extreme judge. Det är typ en kanal där du åker runt och testar olika omeletter liksom. Okej, vi har varit lite på frukostbuffén. Den är helt maxad. Kolla på det här. De leverpastejsmackor. Ja, det här är någonting. Är den hård? Nej. Men den kan bli hård. Jag skojar. Gud, jag vågar inte dricka. Alltså. Jag failade med kaffet. Jag skulle fylla upp den bara hälften, tänkte jag. Men sen så rann det ingenting. Och jag liksom fick öppna upp den. Ja, så jag liksom vinklade den. Så jag hällde ut, kolla här, hällde ut kaffe på hela bordet och liksom hela kaffekoppen var helt full och sen blev vi Loa ledsen. Håll under. Jo.
Ja. Men det där var gott. Det där var jättegott. Va? Kanel eller någonting. Var det gott? Det här med att äta mat. Med loa. Apelsin eller äppeljuice, vilken vill du ha? Apelsin gärna. Inte one of both. Okej, vi har fått en äggröra här då. Ja. Alltså jag gör en ägg-review här. Utseendemässigt ser den faktiskt väldigt bra ut. Ja. Det ska man säga. Verkligen. Jag vill säga min åsikt sen. Ja. Också på den, för jag har ju precis ätit en äggröra jag också. Ja. Den här är helt klar godkänd, säger jag direkt. Jag skulle säga att jag tycker konsistensen var jättebra på den. Ja. Egentligen smakerna, förutom lite salt. Och inte, han har ju massa gröt på... Ja. Såg du den här snubben som blev dödad nyligen? Va? Han försäkringskillen. Det är typ så här, över hela TikTok och allt. Va, nej? Ja, det har jag missat. En svensk eller? Nej, i USA. Ja. Jag är inte så insatt. Mm. Men han sköt en person och kom undan som ett spöke. Och det känns lite som att så här, polisen skiter i att leta efter honom också. Är det någon stor person eller är det bara en random? Eller det var en CEO. Alltså... Jaså? Är det gott med... Jaha. Åh nej, tappad. Är det det du försöker säga? Jaha, det var gott. Ja. Jag tror han tappade ner någonting så han säger åh nej. Ja, han tappade macka. Ja. Vill du ha mer? Oh, nej. Det här var en snubbe som var CEO för ett försäkrings healthcare eller så här, hälsoförsäkring. Mm. Och tydligen det företaget har ju typ så här deniat många människor som behöver liksom försäkring och allt. Alltså du vet, det är det som är känt bland försäkringsbolag. Mm. Att man vill inte betala, men människor har betalat hela sitt liv. Mm. Typ eller någonting sånt. Så han sköt i alla fall typ 3 skott och på kulorna så stod det typ så här defend. Det stod liksom grejer typ att du skyddar dig och sen så tar du det till rätten och sen torskar man i rätten. Aha. För att de har alltid bättre advokater eller de har alltid bättre resurser och sånt. Så typ så här, det verkar som av det lilla jag sett så verkar typ polisen typ bara så här, han var jätteduktig. Han kom undan och alltså vi imponerade över alltså de tar inte på allvar typ för att de tycker att det är bedrägeri det här med försäkringsbolaget. Aha, polisen backar. Typ alltså ish. Ah. Och folk i kommentaren också så här, låt han komma tillbaka till sin familj. Alltså det är så här, folk är så här, jag har aldrig sett något liknande. Vad sjukt. Ja, helt sjukt. Så, ska vi gå på glaset nu. Får vi se hur han reagerar här. Titta här. Där, titta. Titta ner. Oj, oj, oj. Oj. Nej, jag tror inte ens han reflekterade han över. Han fattar nog inte när. Nej, jag tror inte heller. Aj, vad du går bra. Eller så är han lite no fucks given liksom. Ja, så kan det faktiskt vara. Ingen höjdrädd kille här inte. Och sen har vi en liten skrottis här också. Ja, han somnade ju. Du fick han att somna utan ersättning. Ja, till slut. Big kudos to you. Tack. Det finns så mycket grejer att ta på här va? Ja. Hopp. Hallå. Hallå. Vad gör du? Sitter skorna här bra eller? Ja, ja det slut att sitta. Men han går. Det är väldigt intressant. Ja, jag ser det. Oj, vad det finns grejer att pilla på. Va? Ska vi tvätta sig? Ska vi tvätta sig? Ska vi tvätta sig här? Badkar? Ska vi tvätta sig? De har ju ett otroligt fint badkar här. Jag tänkte att vi kan tvätta oss medans Caroline... sminkar sig. Nu kommer han. Kommer han? Japp. Yep. Lilla kanken. Ska vi tvätta sig? Titta! Tvätta sig! Här. Fan. Alltså vi ska ta ett litet bad här nu. Planen för idag i alla fall, det är att vi ska nog till Liseberg igen. För att vi kom in så sent igår och det känns som att så här, Neo varit väldigt trött, han skulle sova, han somnade till och med där på plats. Så han fick kanske inte se Liseberg så mycket. Vi väntade så mycket på maten. Så allt blev lite längre än vad vi hade tänkt. Det enda som är segt det är att Liseberg öppnar 12. Och vi har utcheckning 11. Det hade varit nice om Liseberg öppnade typ så här 9-10. Men vi tänker vi drar dit vid 12, vi kanske är där till 2 eller någonting. Så det är ändå 2 timmar.
får han se det här kaninlandet. Och man kanske kan åka någonting med honom. Kanske lyckas vinna. Vi kanske lyckas vinna. Ett stort gosedjur. Ja. Då har vi checkat ut. Ja. Vi har haft en jättetrevlig vistelse. Ja, otrolig. Och som sagt, de öppnar ju Liseberg om typ 45 minuter. Så jag tänkte att vi ska gå och prova att göra en grej här borta. Om här inne? Ja. Aha. Det är här inne. Jag var på väg att börja klä på. Ja, men det finns en grej som jag såg igår. Vi ska gå till tornet nummer 3. Så vi är i ettan just nu. Ja, då får vi hålla lite koll på Neos strumpor här. Ja, han tar ju av sig dem hela tiden. Han plockar av sig strumporna, så de... Herregud, vad mysigt det har varit här ändå. Ja, det har varit helt fantastiskt. Alltså, jag är helt... Jag ångrar lite att vi inte bokade 2 nätter, för jag har haft så jäkla mysigt. Ja. Alltså. Det hade varit kul att... Men då vet vi, nästa gång kan vi boka 2 nätter kanske. Ja, exakt. Nästa år. Nästa år. För vi sa det här igår, vi båda konstaterade att bara, det här ska bli en tradition. Ja. Vi ska komma hit varje år nu med barnen. Och just bilden som vi tog när vi kom in där. Ja, du kan ju slänga in den här. Bam, en sån bild. Ska vi ta varje år så man får se också oss växa allihopa. Ja, jättekul. Vi får se om det här Kids Corner, det kanske inte riktigt... Jo, för det är det jag tänkte. Kids Corner, då kanske han kan leka lite här så länge. Åh jäklar, de har ju massa grejer här. Kolla, det är Kids Corner by Jolly Room. Vad roligt. Neo var ju trött igår på Liseberg och han fick knappt se någonting. Och nu när vi ska in i Lisebergen, det är då runt hans näptid, så han kanske är trött ändå. Ja, han ser ju väldigt gosig ut alltså. Ja, men det blir ändå någon form av experience i alla fall, ja. First time. Jag tänker att vi kan passa på att börja med... En karusell? Ja, precis. Så att han kommer igång lite. Nej, jag tänkte mer att innan han däckar så har han hunnit åka någonting. Ja. Och sen så kan vi spela och ha oss vad vi känner för att göra. Ska vi vinna gosedjur till dig idag? Oj, kolla. Vad är det här? Det är pommes. Och korv. Laga mat. Vill du sätta dig? Okej, då ska du få prova att sitta här. Vad mysigt. Är du taggad, Neo? Vi ska till Liseberg igen. Där, kolla. Där ska vi. Nej, men det här sa igår. Vi kom ju mycket senare än tänkt. Vi kom dit mycket senare än tänkt. Och Sebastian och Vilma, de var ju egentligen redo att gå in vid 2:00. Ja. Så de hade köpt biljetter och sånt. Så vi sa, vi går idag igen. Låt oss enjoy it more. Faktiskt, ja. Jag vill att de ska vara med. Fan vad de är fantastiska tycker jag. Ja. De är helt... Alltså, det är så här nice personer att hänga med också. Ja. Nej, det är underbart verkligen. Något jag uppskattar också. Det är väldigt få människor som inte har barn själva. Som liksom är så chill med att man har barn. Alltså. Du, om de vill någon dag bli föräldrar, they're gonna do it good. Ja, ni kommer göra det jättebra om ni ser det här. Jag ser Sebastian ser ju i alla fall, men Vilma också. Herregud. Det känns som att man har med sig 2 extra föräldrar typ, på våra barn. Det är jättetacksamt verkligen. Alltså jag älskar våra vagn, för jag har ju broms på den också. Så när jag går ner för spackar så kan jag bromsa. Och sen gasa. Och gasa? Ja. Vi måste trimma den bara, den är skitseg. Nej, jag får ju nästan springa när jag kör max. Det är liksom... Hur ser min vagel ut då? Den ser ut som att den kommer spricka utåt. Den är liksom gul nu. För jag sa igår att det fanns 2 öppningar för den nästan. Nu ser det ut som att den håller på att spricka från den stora. Herregud. Det är så jäkla obehagligt här. Det är så what it is. Och den är ju snart över. Det brukar vara typ upp till en vecka max. Nu har det gått 3 dagar, det är 3:e dagen va? Ja. Så det är snart upp till en vecka, jag ska fan inte ha den här några mer dagar. Här har vi dem. Men för oss hello, hello. Idag ska vi åka attraktioner. Förhoppningsvis. Om han är vaken här. Är vaken? Är bra. Bra. Han är vaken. Då kör vi igen, Neo. Vi fick ju se parken lite igår, så att de har något som heter Kaninlandet.
Och där tror jag det är en attraktion som han skulle kunna åka. Han är trött igen. Alltså för nu är det ju dags för typ hans nap egentligen. Här har vi kaninlandet. Den kanske är snabb den där. Kommer han kunna åka den där? Tror du? Jag vet inte. Vi måste kolla. Det kändes som att det gick lite snabbt typ. Vet du hur lång han är? Han är typ 86 är han väl. Ska vi se vad det står på de här. Över 90 centimeter. 0-90, ja, med vuxen. Ah! Så det går. Det stod 0-90. Hallå? Ja. Om man har en förälder som följer med, ja, då får man åka 0-90. Så du kan ta med Loa. Så nej, kör jag Neo. Är det sant? Nej, låt Loa åka. Nej, men Loa tar mig inte med. Men jag tänker på Neo. Ja. Är det sant? Ja, så här får vi. Nej, men då är det klart han ska få åka. Jag köper biljetter till er då. Nej, men åk du älskling. Ska jag åka? Ja, jag vet att du vill åka. Det är okej. Okay. Jag kan titta och filma. Ja. Jag går och köper biljetter till oss då. Ja, gör det. Neo, ska vi åka den här? Ska vi åka här? Ah, vad roligt. Ska vi gå och åka här? Hej då! Jag får ju knappt plats här själv. Woho, Neo! Oj! Så. Håller det här? Håller du här? Är det med? Oj! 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 Var det roligt? Woho! Han tyckte det här var jätteroligt. Ja, jäklar vad roligt. Oj, oj, oj. Oj, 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 jäklar. Man vill ju hellre lite här. Oh shit. Det var ändå högt det här. Wow! Har vi inte ens högst upp? Shit. Min gamla höjdskräck började komma in här. Oj! Och nu är man... Oj, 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 högt upp. Lisen blir också lite blyg ibland. Och du är helt okej. Man kan titta på. Vänta med kramar, vänta. Du var på goa. Har du sett Lisen? Har du sett vilka stora skor Lisen har? De är superstora. Åh, vad modig du var. Wow. Supermodig. Till slut så. Jag misstänkte den att titta så mycket på det. Det blir så liksom, till slut kommer det. Bra. Kom igen. Så Sebastian kör också här. Det är battle. En mot en. Jäklar, det går bra fan. Sebastian, du har nästan 400 poäng. Kom igen. 540, 395. Ja, det är good game. Good job, good job. Ingenjören. Tack. Titta om du ska palla okay. Det är ändå billigt, fem boll. Kom igen. Oh, den var bra. Den var bra. Aj. Jag måste kolla på Neo här. Ska du köra först igen? Aj. Var nära. Herregud, var nära. Herregud, vi slutade filma för vi trodde att det var kört. Jag hade en boll kvar. One man, one ball. Så bara... Så vi vann. Kan du inte ta den med jultomten? Vilken vill du ha det? Ja, vad skönt. Yes! We did it! När det väl gäller. Vilken vill du ha? Oj! Vill du ha någon av dem? Det är nog den renen. Åh, oh, det ja. Gjorde du! Oh. Tack själv. Ja! Oh. Det var renen! Var han glad? Han blev jätteglad. Vi har hittat ett restaurangställe här nu. Och ja, vi får se om barnen vaknar när maten kommit. Det brukar ju vara så. Oh. Jag beställer till dig så du får inte kolla. Nej. No. Det var faktiskt så värt att vi åkte hit idag. Ja. Was worth it. Håller med. Två dagar i rad. Ja.
Still young. Nu är han vaken här. Ja. Det gick fort ändå. Fan. Ska du ha kycklingfilé? Jag var inne på det, för jag tror jag kan äta den. Vad har hänt med hans röst? Vadå? Han är hes. Hej, älskling. Hej, sötnos. Är du hungrig? Oj. Vad han har sovit på bra. Han har sovit jättelänge. Det är 2 timmar. Ja. Lilla Neo. Ska vi äta pannkakor? Det funkar inte. Ska vi äta pannkakor? Mm. Han är verkligen däckad här. Vi låter han ligga en liten stund till och så äter vi först själva. Okej. Okay. Då ska vi åka hem här alldeles strax. Neo sov ju när vi var på restaurangen där. Så vi lät honom sova. Och så vaknade han ute och så var han glad. Och nu får han pannkakor här. Det är roligt innehållet på maten. Vi tog med pannkakorna. Jag tror att Loa kommer bli mer lugn också när vi börjar röra på oss. Då är vi tillbaka på stället som vi var på igår. Aha. Jag tänkte det blir perfekt pitstop liksom. Ja, men det är faktiskt väldigt bra. Ska hämta vår mat här nu då. Oj, var tog skon vägen? Vi kör då ett safe card som går alltid hem för Neo. Pannkakor. Och jag kör en fisksoppa. Eller fiskgryta sa de till och med. Igår var det ju så att Vi fastnade i trafiken när vi var 5 minuter från hotellet. Det tog oss 30 minuter att komma in. En väg som skulle ta typ 2 minuter tog. Alltså vi såg god etage, men det var så jäkla mycket trafik. Och Loa tycker inte om när man stannar upp. Oj, är det en räv där ute? Ja, det är det! What? Oj, vad stor den var. Det är en räv. Det var Neo som såg den. Så att jag pekade han? Nej, men, ja, han började liksom säga någonting, men jag... Jag åkte en vuxen karusell idag som heter Balder. Ja. Och det är så roligt. En sån rolig tanke slog mig. Det att nu finns något som heter virtuell kö, vilket är jätte så här innovativt och nice. Man behöver inte stå i kö. Man står i kö på telefonen och sen när det är ens egen tur, då går man dit. Mm. Och så får man åka direkt, vilket jag tycker är jättebra. Och jag känner att det här kommer bli mer och mer poppis. Det här kommer liksom, det är the new shit. Men det är ju så dumt egentligen att man ska behöva stå i kö och lägga tid på det. Men det här är en sån typisk grej. När de här har växt upp sen så kommer man säga så här, på min tid så stod vi 2 timmar i kö. De bara, va? Ni bara står i kö på telefonen, du vet. Det är en sån grej man kommer säga. Ja, jag stod i 2 timmar, alltså man gjorde ju det också. Ja, det gjorde man. Det när vi stod och väntade på Helix när vi var här sist. Mm. Då stod vi stod typ i 2 timmar. Ja, jäkla länge vi stod. Sen nu är det så, gör vad du vill. Ja. Lek runt i parken. Sen men är det inte. Det smarta är ju att man kanske tjänar mer, alltså jag tror att de tjänar mer pengar på att folk rör sig mer än att de står i kön. Ja, jag tror det är jättesmart. Så lite sylt hörde jag att Neo ville ha. Oj, kosthållningen för honom idag alltså. Fantastisk. Ska vi skjuta det lite närmare. Men det är bra, då kommer han älska att resa. Då vet han att det är pannkakor som gäller. Ja. Precis. De snålar inte med skagen i alla fall, det är ju nice. Nej, det är bra med skagen på den, ja. Ja, så jättenice ut. Ja, men skål familjen då. Ja, skål. Vilken otroligt rolig resa det har varit ändå. Jag är supernöjd. Första gången. Helt amazed. Jag kom aldrig fram till det jag skulle säga, tror jag. Men det var att Loa skrek väldigt mycket innan vi kom fram till hotellet. Ja. Och nu när han skriker så låter det som att han är lite hes. Han är inte lite hes, han är väldigt hes. Jag hoppas inte att han är sjuk. Mm. Och att det är från att han skrek igår. För vi läste ju lite forum att det var andra föräldrar som hade haft att barn kan som skriker sig hesa. Ja, så jag hoppas att det är det och inte att han är sjuk. Mm. We come precis hem. We come precis hem. Oj, oj, oj. Och den här killen är trött. Mm. Han har ju sovit hela vägen, Loa också. Mm. Och alltså så fort vi kom hem här, han började skratta och bara så här, ja. Är det bo? Alltså den här glädjen av att det känns ju jätteskönt att komma hem också. Men han kände det också, märkte han. Nej, men också när vi hämtade upp Charlie och Elton hos mina föräldrar. För de har ju varit där nu när vi har varit i Göteborg. Och vi säger att vi ska hämta Charlie och Elton. Och sen när du kommer med dem och jag säger, nu kommer de. Och han börjar skratta. Och han blev så glad när han fick se dem här hemma och han skrattar när han kommer hem och han springer direkt till sina leksaker och så här. Det är ju, alltså det är en härlig känsla att veta att så här, det är hans trygga punkt, du vet. Ja,
Men jag tror att jag ska gå och lägga honom faktiskt. Ja, det ska han göra. Han kan ju knappt stå. Nej, jag har märkt. Han är bara exalterad över att vi kom hem. Ja, jag tror också att han är redo för att sova. Jag går och lägger honom. Ja, gör så. Oj, oj, oj. Jag kan säga så här, nu är man slut. Slut som proffs, säger man så. Slut som artist. Vi har hållit på dona och grejer, för att det är också en grej som jag sagt innan, att alltid när vi ska iväg någonstans eller någonting, det är då det blir stökigt hemma hos oss. Och nu tänkte vi gör ett skifte. Vi kom hem, Nio sover nu. Den här lilla killen, han har blivit ammad. Det har fått lite tutte. Oj, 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 lyckos dig. Och sen så har vi donat här hemma och fixat och städat. Så att nu ser det faktiskt nice ut hemma också. Eller gjorde det när vi kom hem. Vi hade ju klara städ precis innan vi drog. Men vi tänkte vi ska fan inte, även om man är trött och sånt, ska vi inte komma hem och det blir stökigt på en gång. Liksom. Så att imorgon när vi vaknar så har vi rent hem. Vi har även beställt ett bord. Ett köksbord. Oj, nu blir han ledsen här. Alltså hans röst när han är hes nu. Man tycker jättesynd om honom. Nej, det jag sa i alla fall, det är att vi har köpt, eller beställt hem, ett nytt köksbord. Vi skulle ju köra det här med Carolins brorsa, att han skulle bygga ett köksbord. Men det är så att vi var på Ikea häromdagen, och så såg vi ett köksbord som vi har kikat på jättelänge. Men den kostar typ så här 8-9 tusen, och vi bara så, ska vi lägga 8-9 tusen på ett köksbord? Och sen minns jag att Caroline sa att snart, på lördag, så kommer de ha typ 40% rabatt på alla köksbord på Ikea. Men vi hade glömt av det. Så när vi åkte bil nu, jag fick köra by the way. Så jag körde så där. Eller jag körde typ så här, för jag gillar inte att köra när det är kolsvart och det regnar och grejer. Så jag körde så här. Och sen jag bara, ej, är det inte rabatt idag? Hon bara, jo. Beställde vi. Så vi får hem det här nu i veckan. Ett nytt köksbord. Fy fan vad nice. Då kommer det bli en liten upgrade här faktiskt. Så det blir nytt köksbord. Och ja, köksstolar har vi inte köpt. Men vi kommer ta det därefter. För köksstolar, det kostar liksom typ så här 2000 spänn styck eller någonting sånt. Så det blir liksom om man ska ha 6 stycken eller 8 eller vad nu man vill ha. Det blir ganska mycket tillsammans. Så vi väntar med det. Vi ska experimentera med vardagsrummet sen. När vi får lite bärhjälp. Så när det kommer någon gäst eller någonting. Då ska vi experimentera lite här. Vi har fått massa förslag av er i DM. Så att vi har lite grejer att pröva här. Men som det ser ut. De flesta så här inredningsproffs. Eller man, jag vet inte man, vad heter det. Inredare kanske heter det. De rekommenderar att verkligen köra soffan ditåt. Byta ut tvn. Till en annan tv. Den här är alldeles för stor. Så byta ut den till en mindre tv. Ha en arm här. Ha två fåtöljer här. Det är liksom det mest, så här, det mest sagda. Och grejen är att vi har ju en lite mindre tv. På 55 tum. Som är uppe i sovrummet just nu. Som har en arm. Den har inga fötter eller någonting. Så jag har ställt upp den jättefult i sovrummet nu. På lite böcker och sånt. Vi har liksom suttit där och kollat på. Amen. När vi ska kolla på grejer, för att ibland tar det kanske 1-2 timmar för lov att somna. Och då är det skönt om Caroline ligger och ammar typ. Och så somnar han, så lägger man över honom och så kan vi sova liksom. Vad roligt. Det kommer börja ta sig lite här hemma. Men just inredningsmässigt, alltså det jag känner. Alltså jag tror det hade varit jäkligt fett med soffan här. Sen vet jag bara inte hur det blir om fönstret kapas så här. Jag vet inte om det gör så mycket. TVn här. Julgranen i hörnet. Fåtöljerna här. Alltså jag tror det kan se så epic ut. Men de som har byggt huset. De har verkligen gjort ett upplägg för att ha tvn här. Man har verkligen tänkt att tvn ska vara här. Så även om vi inte använder tvn här. Och tänker använda den där. Så har de har liksom gjort ett eluttag. Uppe här. Så att den är egentligen perfekt för att hänga väggen på. Utan att det syns med några kablar. Ja, vi får se. Vi ska i alla fall experimentera sönder med det. Tänker jag nu i veckan. Men ja, jag ska gå och lägga oss nu. Nej! Eller vi får se, vi kanske ska lägga oss. Jag kom på att vi har inte kollat på förrädarna igår. För att det varit lite sent och sånt. Och vi har inte hunnit kolla på förrädarna. Vi kollar varje fredag. Och det känns så segt när man inte kollar på förrädarna. Nu har det inte hänt, nu har vi kollat varje gång. Men man har märkt när man har kollat så det kommer ju TikToks. Med spoilers. Och som tur så har man ju sett vad som har hänt. Så bara okej, okay, ja men det här. Men nu har vi inte sett så att man...
Man vill liksom inte ens gå in på TikTok och scrolla lite när man är på toa eller någonting. Så här. Man vill inte bli spoilad. Men vi ska kanske kolla på lite förrädarna eller någonting sånt. Så. Ja, det blir allt för idag i alla fall. Tack så jättemycket för att du kollade på den här vloggen. Vi ses igen imorgon 17:58. Så tycker jag att det får så jävla bra så länge då. Ska man sitta tillsammans? Ben? Ja, man fick. Men vi får nog inte plats. Jag är för stor.